Jaha, hörni. Vi tar och rullar igång. Välkomna alla ska ni vara hit till oss på TCO och till det här seminariet som vi arrangerar här på förmiddagen idag med under rubriken Rätten att slå larm, som ju också är titeln på den bok som TCO ger ut, en handbok om yttrandefrihet på jobbet och råd för whistleblowers, en ju högaktuell fråga i dessa tider om man tänker på Carema och en del annat som vi kan läsa om i pressen. Författare till den här boken är Ingmar Hammskär som är chefsjurist på TCO. Ja, tillsammans tänkte jag ju säga. Tillsammans också med advokaterna Martina Slorach och Stefan Flemström. Och också Håkan Gabinus Göransson som är docent i civilrätt. Vi kommer ha ett antal medverkande här på det här seminariet. Utöver Ingmar så har vi också här Martin Westfeldt som är chefsjurist på Unionen. Carl Gustav Spangenberg, forskare och lektor vid Uppsala universitet. Och också Britta Lejon som är vice ordförande på fackförbundet ST. De här frågorna har varit viktiga för TCO under lång tid vet också jag och många av er. Mitt namn är Torbjörn Bredin. Jag är bara sedan några veckor tillbaka ny kanslichef här på TCO. Har ett förflutet i förbundet som förut hette SKTF och nu heter Vision. Det är ett av TCOs förbund. Många förbund inom TCO har under flera år arbetat med olika aspekter på yttrandefrihetsfrågor. Jag hittade ett antal skrifter från 80-tal och 90-tal som olika förbund och TCO tagit fram för att lyfta diskussioner kring de här frågorna, men också fokusera på konkreta tips, råd och idéer för enskilda medlemmar i deras yrkesutövning, men också för olika förtroendevalda. Och att det här är viktigt för TCO och TCOs medlemsförbund, det beror ju inte bara på att det är ett värn viktigt av en grundlagsskyddad rättighet, demokratifråga naturligtvis, att missförhållanden kommer fram och allting sånt som är självklart. Utan det är också viktigt för TCO för att vi samlar i TCOs medlemsförbund väldigt många yrkesgrupper, medlemmar som är fullständigt beroende i sin samhällsviktiga gärning för, av att yttrandefriheten fungerar och värnas. Vi samlar också i TCO över 200 000 chefer som ute i verksamheter är ansvariga för kvalitetsutveckling, som behöver bra beslutsunderlag för att kunna fatta rätt beslut, där också yttrandefrihetsperspektiv är fullständigt avgörande. Men det är också så att vi i TCOs förbund samlar drygt 94 000 förtroendevalda som på olika arbetsplatser runt om i Sverige varje dag möter diskussioner vid fikaborden om yttrandefrihetsfrågor, om tystnad på jobbet och där diskussionen handlar om hur viktigt yttrandefrihet är för känslan av att kunna vara stolt över den verksamhet man arbetar i men också för att kunna göra ett bra jobb. Jag hoppas vi ska få intressanta timmar kring ett angeläget ämne. De medverkande kommer vi snart få höra. Det kommer också bli tillfälle för er att både ha synpunkter och ställa frågor. Var med i diskussionen. Allra först dock tänkte jag lämna ordet till Journalistförbundets ordförande och också TCOs styrelseledamoten Jonas Nordling. Välkomna! Stort tack! Ja, tack Torbjörn. Jonas Nordling som sagt heter jag. Jag är alltså förbundsordförande för journalisterna i Sverige. Och det här med yttrandefrihetsfrågor, offentlighetsprincipen, alla de delar av vår grundlag som stärker rätten att yttra sig och föra fram sin mening. Det är ju sakfrågor som för oss journalister är heliga och som vi har slagits för i väldigt många år. För att ja, det är ju en del av vår verktygslåda.
Och ibland så kan vi känna oss lite ensamma i den här kampen mot de allt större inskränkningar av offentligheten, öppenheten, yttrandefriheten. Och därför är vi extra glada, eller jag personligen är extra glad att kunna få inleda ett sånt här seminarium där hela tjänstemannarörelsen ställer sig upp och tillsammans slår fast i en sån här skrift hur viktig yttrandefriheten är på arbetsplatsen, men framförallt i demokratin. För oss som journalister så är det ju så att vi kan ju de här regelverken ganska bra, eftersom, som jag nämnde, det är en del av vår verktygslåda. Det är ett sätt för oss att utöva vår verksamhet. Det är ett sätt för oss att kunna utöva det uppdrag vi har som journalister i en demokrati. Och vi tvingas också hela tiden utbilda, informera stora delar av samhället om deras rättigheter. Så. Och det är ju lite tråkigt att det har gått så långt. Och det här är ju ett ansvar som vi måste ta gemensamt allihopa. Att våra rättigheter som vi har, de måste vi återvinna varje dag. Det är helt uppenbart. Och en sån här skrift och sån här genomgång som vi kommer få idag, den är otroligt nödvändig. Men det viktigaste av allt är att det här samtalet pågår hela tiden. I köksbord, fikaraster, ja, när helst diskussionen förs om att ja, det är för jäkligt att det är på de här sättet, att man kan få göra på det här viset, att man kan lyfta saker och ting till en helt annan dimension. Vi ser många exempel på när integritetsfrågor ibland slår ut vikten av att kunna föra en öppen debatt. Ni har säkert läst morgontidningen idag, många av er, och konstaterat att vissa landsting i Sverige plötsligt har fått för sig att man ska införa fotoförbud på sjukhus. Och det kan ju i första anseende verka, ja, men det är väl självklart, man kan inte springa omkring och ta bilder på folk utan att fråga dem, så att säga. Det låter sunt vid första anblick. Men om man tänker ett steg längre så är ju det där faktiskt också en väldigt allvarligt ingrepp mot vår rätt att kunna dokumentera missförhållanden eller andra saker som vi egentligen vill föra vidare till vem som helst och som vi ska ha rätt att kunna göra i ett öppet och fritt samhälle. Och det här är en liten pandang av hela den diskussionen som har varit kring olovlig fotografering. Där det också har känts naturligtvis logiskt att vilja slå ett slag för integriteten och hindra folk från att få kränkande bilder utlagda av något som tar dem i smyg och så. Men då måste man kanske vrida huvudet en bit åt sidan och tänka så här, finns det bilder som man faktiskt bara kan ta i smyg och som vi alla har glädje av att få se? Ja, det gör det ju. Och det tror jag vi alla kan komma på rätt snabbt om vi tänker efter att så måste det också få vara. Och då är det viktigt att vi inte får en lagstiftning som också hindrar de möjligheterna. Att faktiskt kunna, utan att tillstånd gives, kunna ta en bild som visar på hur verkligheten egentligen är. Alla sådana här inskränkningar, de sker små, små steg hela tiden. Och den olovliga fotograferingsdebatten som har dykt upp, den har väl ändå varit väldigt offentlig och förts öppet och tydligt. Men det finns många små inskränkningar hela tiden i vardagen när det gäller vår rätt till yttrandefrihet, meddelarfrihet, ja, allt det här som vi värdesätter som medborgare i demokrati. Jag kan ta som exempel polismetodsutredningen som var en sån här utredning som egentligen bara, ja, den berörde väl väldigt få i vårt samhälle. Det var väl egentligen bara poliserna som kanske tittade lite närmare på det och så en del jurister och så vi journalister då. Men den passerade rätt spårlöst. Där föreslogs att poliser skulle undantas från meddelarfrihet om man jobbar undercover. Ja, det låter väl logiskt. De ska väl inte berätta om de jobbar undercover. Men det är inte det som är meddelarfriheten. Meddelarfriheten innebär om det är en missförhållande i arbetet. Så, i det här fallet, om det är ett uppdrag som faktiskt inte bedrivs på det sätt som det ska göras. Ja, då innebär det att jag som polis ska faktiskt ha rätt att meddela det. Men utredningen säger att man inte ska ha den rätten. Det är en liten inskränkning åt helt fel håll som vi tycker. Det här är såna små exempel som hela tiden finns i vår vardag på hur man från olika håll försöker inskränka den rätt vi har till yttrandefrihet. Och vi måste hela tiden vara vaksamma på dem. Och det krävs en aktivitet från oss allihopa. Alla medborgare i samhället bör tänka ett steg längre och bara självklart ska allt vara förbjudet. För det samhället vill vi inte leva i. Vi vill ha ett öppet samhälle där folk vågar säga sin sak. Där man också inser att ett samhälle där man har rätt att yttra sig, rätt att tycka saker och ting och våga göra det och också veta
sin rätt att när jag kan säga vad jag vill, när jag har rätt att lämna uppgifter anonymt och till vem. Ett sånt samhälle, det kommer spira. Det är ett sånt samhälle som kommer utvecklas åt ett positivt håll. Det kommer bli ett samhälle vi vill leva i. Ett samhälle där man inskränker alla de här möjligheterna till att yttra sig på ett eller annat sätt, på påvisa missförhållanden. Det kommer krympa och det kommer skapa en situation där folk har en allt torftigare vardag. Det är lite så det fungerar i en demokrati. Så jag tror att vi med en sån här skrift har gjort en stor insats för veckan, sån här nödvändig debatt. Och precis som Tobbe visar på, så brukar vi med jämna mellanrum sätta ihop såna här skrifter. Problemet är att de sen försvinner inom bokhyllan någonstans. Vi har alla ett ansvar för den här diskussionen. Vi liksom, alla möten, vi kamrater och vänner hela tiden. Olovlig fotografering, det här måste ni prata om. Det är mycket viktigare än vad ni såg på tv igår. Det är såna här saker som vi måste prata om i demokrati. Så att dagens seminarium hoppas jag leder till en rad olika frågeställningar som ni tar med er utifrån det här rummet. Ni som följer oss på nätet, att ni väcker frågorna och diskuterar. Är det här som är tanken? Det är här vi måste värna om. Det är det här som våra grundlagar. Då tror jag att vi har kommit en bra bit på väg. Jag är jätteglad att få inleda det här seminariet och jag tänkte nu lämna över ordet till Ingmar. Så. Varmt välkomna. Tack så mycket. Jag vill tacka dig Jonas med en liten presentcheck från Amnesty International. Som vi verkar för yttrandefrihet runt om i världen, och en liten biocheck. Varsågod. Nu hörs jag. Ingmar Hamskär heter jag, är chefsjurist på TCO och en av författarna då till den här boken Rätten att slå larm. Om jag har förstått det rätt nu så har jag ungefär en halvtimme på mig att göra en kort presentation av boken. Det kommer inte bli ett djupjuridiskt seminarium, det kommer vi återkomma till att ha seminarium kring de här frågorna. Men jag kommer försöka presentera den här på en halvtimme cirka. Och sen kommer jag släppa in Martin Westfeldt från Unionen som kommer att prata ungefär 10 minuter. Därefter kommer jag att prata om hur TCO vill stärka skyddet för yttrande och meddelarskydd eller meddelarfrihet. Sen tror jag att det blir en bensträckare och kaffe. Stämmer den här min uppfattning med ja, det stämmer. Då kan vi köra igång. Så här ser själva omslaget ut till den här handboken då, som ni alla har fått och som det ska stå på webbsidan idag, på TCOs webbsida, hur man kan få tag i på TCO. Den här boken har arbetats fram, det har redan nämnts, av vi la ut det här ett uppdraget på ett antal externa jurister som gjorde ett underlag, och sen klev jag också in då som delförfattare till den här boken. Vi har hållit på ganska länge kan jag säga. Nästan ett år med att ta fram den här boken. Sen har jag också haft ett antal granskare. Några ser jag här ifrån våra förbund, ifrån TCOs juristnätverk, TCOJ, som har granskat och läst underhand råmanus. Mycket värdefullt input som vi har fått den vägen. Och sen har det förstås stämts av på TCOs kansli, och som ni ser så har vår ordförande skrivit förordet till boken. Så här ser själva dispositionen ut i boken, som ni ser, innehållsförteckningen. Vi skriver först ett förord, alltså inledning, med också de här reformförslagen, alltså förslag på reformförslag. Tanken med boken är att det här ska bli en process som vi startar nu. Yttrandefriheten är någonting som vi måste arbeta med varje dag, som Jonas sa, och utveckla och ta ställning till vad som händer i vår omvärld. Så tanken är att det kan bli ett arbetsmaterial där vi utvecklar tillsammans TCOs policy, som vi brukar göra i TCO-familjen på det här området. Så det är viktigt att vi fortsätter att jobba med att fylla på förslagslådan här. Det är inte en enkel fix detta med yttrandefrihet, utan det är många saker som krävs. Vi skriver allmänt om yttrandefrihet och meddelarfrihet och skyldigheter också inom en anställning. TCOs fokus är förstås här arbetslivet och behovet av yttrandefrihet som en demokratisk del i samhällsutvecklingen. Arbetslivet är alldeles särskilt viktigt. Yttrandefrihet i arbetslivet är ett alldeles eget kapitel där vi går igenom vad som gäller beroende på var man arbetar någonstans.
stor skillnad om man arbetar offentligt privat till exempel, eller om man är inhyrd arbetstagare. Så är det väldigt stor skillnad. Vi beskriver det här. Tanken är att man ska kunna använda boken som en uppslagsbok, går in på respektive avsnitt och läsa. Det här gör ju att boken blir lite upprepande, så att ha överseende med det, för att en del regler kommer ju igen beroende, de är lika beroende fast man jobbar på olika arbetsplatser. Men det får man, vi kom fram till att det var ändå var en bra metodik. Vad kan man göra då när arbetsgivaren vill inskränka anställdas yttrandefrihet? Har vi ett kapitel om opinionsbildande aktiviteter och källor till yttrandefrihet. Och olika referenser, länkar och annat. När det gäller källor till yttrandefrihet kommer jag tillbaka till det, men frågan är ju inte bara nationell. Utan när det gäller TCO och TCOs bevakning så handlar det också om vad som händer inom den europeiska unionen förstås på det här området som kan påverka de här frågorna. Eller vad som händer i Europa, i Europarådet eller i Europadomstolen. Och det återkommer jag faktiskt till om jag hinner här lite längre fram. Syftet med facklig, en handbok, och facklig är ju just för att den är inriktad på arbetslivet förstås. Och att det är en viktig facklig fråga att jobba med detta. Både på offentlig och privat sida. Det syftet är att lyfta vikten, som flera har varit inne på här, hur det ser ut. Ge konkret kunskap om hur rättsreglerna ser ut. Och också lyfta exempel på hur yttrandefriheten i vid mening kan stärkas i lag och avtal. Och ge den anställda stöd hur man ska agera när det förekommer missförhållanden på arbetsplatsen. Varför strök jag under fackligt? Jag har varit inne på det. Att just vikten av regler på i arbetslivet är oerhört centralt i för en demokratisk utveckling. Yttrandefriheten är ju också en mänsklig rättighet som inte är absolut. Till skillnad från åsiktsfriheten som är absolut. Den ska alltså ibland vägas av mot andra rättigheter. Därför är det en väldigt viktig bevakningsfråga för oss, som Jonas har varit inne på, att yttrandefriheten får den starka ställning som den bör ha i ett demokratiskt samhälle. Vi har överstatliga regler som kan påverka det här. Alltså vi är inne på EU-nivån, EU-rätt, som kan slå in. Och vi vet också hur det är för anställda i EUs institutioner. Det är inte som på offentlig sektor i Sverige, precis. Men att där har vi också en viktig uppgift. Vi har internationella konventioner. Vi har ILO-konventioner, FNs konventioner på det här området. Och vi har MR-konventionen, mänskliga rättigheter och mänskliga rättigheter. Den som avgörs i Strasbourg-domstolen, alltså inte i Luxemburg-domstolen. Vilket är en väldigt spännande fråga när man ser rättsutvecklingen med EU som ska gå in som part i MR-konventionen och vad det kan ha för betydelse för EU-rättens utveckling. Vi har grundlagar. Förstås, som har särskild betydelse för offentliganställda. Vi har offentligrättslig lagstiftning, sekretesslag, PUL. Jonas var inne på det här med PUL. Alltså PUL är ju en avvägning mellan integritetsskydd, vilket är också en viktig TCO-fråga i och för sig. Men å andra sidan finns just yttrandefriheten och den fria opinionsbildningen. Så att det är en fråga om att avvägningsinstrument som är viktigt att bevaka ur ett yttrandefrihetsaspekt också. Sekretesslagen är ju viktigt att inte undantagen blir huvudregel utan är just undantag. Arbetsmiljölagen är viktig. Kommunallagen, ja, om jag hinner så återkommer jag till varför. Vi skriver om det i boken, varför de här är viktiga eller kan vara viktiga redskap. Vi har förstås straffrättslig lagstiftning, företagshemlighetslagen. Återkommer jag till när det gäller just privat sektor. Och vi har civilrättslig lagstiftning, alltså arbetsrätten. Och för oss som fackliga organisationer är det naturligtvis viktigt att lyfta kollektivavtalet som instrument. Och anställningsskyddet. Anställningsskyddet har ju betydelse för att, som man säger på engelska, ge eller tala om workers' voice. Alltså att anställda vågar höja sin röst utan att riskera att bli av med jobbet. Eller att inte få något jobb. Om man nu har en visstidsanställning. Det finns också annan verktyg som är facket förunnat att ha för att ha inflytande på arbetsplatsen. Till exempel att det här är en viktig fråga för cheferna, yttrandefrihet, att inte bara stanna på papper. Vi har vår förhandlingsrätt, vi har MBL, vi har förtroendemannalagen och så vidare. Och sen har vi regler som också
där man kan ha inflytande från fackligt håll, styrelserepresentation och andra regler. Och skulle jag vilja nämna slutligen också vår kollektivavtalade förhandlingsordning, som jag menar är ett främjande instrument, kan vara i de här, när de här tvisterna uppstår. Att man också löser inte bara tvisten, om det nu är yttrandefriheten som är uppe i en anställningsskyddsfråga, utan också ser till att inte motsvarande fel upprepas i verksamheterna, så att man korrigerar systemfel helt enkelt. Och här har parterna en roll att göra när det blir tvister på det här området. Viktigt med yttrandefrihet och kritikrätt. Ni känner igen argumentationen, demokratifråga, grundläggande mänskliga rättigheter, arbetsmiljöfråga också. Det är bra för verksamheten. Vi tror väl att det är en, så att säga, en win-win-fråga egentligen, även om det finns motsättningar också kring yttrandefrihet. Vem är en whistleblower? Det är människor med kött och blod som träder fram förstås. Vad är detta? Det är en whistleblower som vill säga någonting. Vissla, det är oklart. Det är en person som träder fram, som har ett civilkurage och gör det. Och här är några namn som jag tror vi alla förknippar kanske med en sån här whistleblower. Någon som går ut och slår larm. Sara Wägner som var undersköterska, som slog larm och var på tv-inslag om hur äldre, liksom, missförhållanden när det gäller äldrevården. Ledde till lagändring, som ni vet, Lex Sara, som ju ändringar i socialtjänstlagen. Vi hade Ingvar Bratt som var civilingenjör på Bofors som slog larm om illegal vapenexport. Vart av med jobbet. Men fick en Lex Bratt, alltså vi fick en lagstiftning som skulle skydda arbetstagare och slå larm med allvarliga missförhållanden. Men det vart väl egentligen tvärtom. Munkavlelag har TCO sagt, eller har vi sagt från våran sida, och det är en av de reformbehov vi vill peka på. Göra en tydligare lag när det gäller företagshemligheter, mer rättssäker och förutsägbar. För det är viktigt att skydda företagshemligheter alltså, också. Anders Ahlmark var medlem i SD, fången på fyren, gav upphov till teaterpjäser och så vidare. Vart utköpt av arbetsgivaren småningom. Karin Törnqvist var konsult i Göteborg och avslöjade missförhållanden och slutade sedan den här anställningen, men har varit en uppmärksammad whistleblower. Den sista som jag, om jag hinner, får knacka pennan sen när tiden går ut, är ju Peter Magnusson som var undersköterska på Södertälje sjukhus, ett kommunalt bolag som tog upp på arbetsplatsen först att det förekom rasism på arbetsplatsen. Det var romer som man utpekade. Tog upp det på arbetsplatsen, fick inget gehör och sen gick han ut i tv. Och vart omplacerad. En omplacering som dels har lett ett JK-uttalande och dels prövades i arbetsdomstolen där de sa att det var vägande skäl för en omplacering. Och det ligger nu i Europadomstolen. Kommunal har stött medlemmen. Och det är ett väldigt spännande fall. Förstås för yttrandefriheten och hur man ska väga yttrandefriheten mot arbetsgivarens rätt att leda och fördela arbetet ytterst. Vi har sagt i boken att vi inte vill ha en anglosaxisk modell, vi vill ha en svensk modell. I Sverige, apropå att vi pratar om whistleblower, whistleblower är ju amerikanskt eller kommer från Storbritannien, och där vet vi hur den arbetsmarknadsmodellen ser ut med svaga fack, dålig arbetsrätt och så vidare. Men vi vill naturligtvis foga in den här förstärkningen av whistleblowers i den svenska modellen. Och inte få tillskapa en intern system som arbetsgivaren styr på arbetsplatsen som kan leda till en angivarkultur. Däremot måste man ju ha den ventilen att man kan vara anonym som arbetstagare och anmäla sig till en tillsynsmyndighet som står utanför, så att säga, det interna systemet på arbetsplatsen. Det kan vara Finansinspektion, kan vara Socialstyrelsen eller andra myndigheter. Vad händer i anställningen när offentligt blir privat? Om man börjar titta på den offentliga stapeln där, så vet vi trots ett bra skydd så är det ju inte allt frid och fröjd i offentlig sektor. Där har vi ju massa exempel i boken på att just chefer inte kan hantera de här frågorna i sin arbetsledning, utan kränker de anställdas yttrandefrihet, meddelarfrihet.
Vi har en yttrandefrihet i grundlagen som har särskild betydelse då för offentliganställda. Vi har ett meddelarskydd som innehåller meddelarfrihet, anskaffarfrihet. Men, och det viktigaste, vi har en frihet där på offentlig sektor som är kombinerad med ett skydd. Man har rätt att vara anonym. Det finns ett efterforskningsförbud och ett repressalieförbud. Kastar vi oss över på andra sidan, om det här är en privat verksamhet, privat bolag, typ Carema, för att ta ett aktuellt exempel, så har de anställda frihet, meddelarfrihet, men inget skydd. Vilket vi pekar på som ett reformbehov förstås. Vi har också i anställningen för i offentlig sektor inom äldrevården och hälso- och sjukvård, särskild lagstiftning som också gör att anställda är skyldiga att anmäla missförhållanden. Man ska ta upp det internt så att säga, på arbetsplatsen. Eller är det kommunen så är det till den kommunala arbetsgivaren, annars är det till, är det privat utförare som Carema så är det till arbetsledningen som i sin tur ska rapportera till Socialstyrelsen som är tillsynsmyndighet. Men då vet man ju i Carema-fall, eller i huvud taget, Socialstyrelsens erfarenhet är ju att det görs väldigt få anmälningar. Stannar alltså på företaget. Vi har på offentlig sida har vi en sekretesslag, alltså som kan innebära en inskränkning så att säga i lagstiftning. Det är inte tillåtet med avtal att med avtal inskränka yttrandefriheten på offentlig sektor, utan det är en lagreglerad fråga. Och vi har en JO-tillsyn längst ner där. Lojalitetsplikt som står högst på privat sida har vi också på offentlig sidan, men vi säger ju att på privat sidan så tar lojaliteten över den grundlagsfästa yttrandefriheten som alla har. Och det här återspeglas ju i förstås i arbetsdomstolens praxis som vi försöker redogöra för i den här boken. Man har en meddelarfrihet som jag sa, men man har inget meddelarskydd. Frihet utan skydd i arbetslivet är inte mycket värt. Det är väl en facklig grundläggande erfarenhet. Vi har en Lex Sara och Maria som också gäller när det gäller privata utförare, alltså också på typ Carema. Men där har vi då problemet att det stannar så att säga i företaget. Man kan ha avtal på privat sida som inskränker med sekretessklausuler och annat, konkurrensklausuler. Vi har en kritikrätt som vi också redogör för, som är viktig förstås, som också finns på privat sida. Generellt har vi ett källskydd, vilket vi beskriver i boken. Alla kan vända sig till en journalist, till media, och också kräva att vara anonym. Och det är också en viktig fråga för journalister förstås, att värna källskyddet. Då har vi också exempel på journalister som har blivit avskedade som har röjt ett källskydd. Så att det är, jag tror till och med att det är inskrivet i era kollektivavtal, så det flyter in så att säga, i anställningsavtalet för en journalist. Och vi har företagshemligheter så att säga, på privat sektor som kan är viktigt att ha ett sånt, men som kan få effekter just för högt i tak och yttrandefrihet eller vågan att anmäla oegentligheter. Hur länge har jag kvar nu? Är någon som har koll på det? Liten stund. Jag tänkte göra en liten djupdykning här. Ett aktuellt exempel, och det är den här undersköterskan som var medlem i Kommunal som jobbade på Södertälje sjukhus, ett kommunalt bolag. Som jobbade på intensiven och som i media framförde att det förekom en främlingsfientlig kultur på arbetsplatsen. Och det här hade han då tagit upp också på arbetsplatsen innan han hade gjort det i media. Och han förflyttades efter en viss tid till en annan klinik vid sjukhuset. Och rättsfrågan här var om det förelåg vägande skäl för förflyttningen. Vägande skäl är ett begrepp som finns i det kommunala avtalet. Allmänna bestämmelser, paragraf 6. Vill jag minnas. Det fann AD att det var, alltså yttrandefriheten i det här fallet trädde tillbaka. Så att säga. Vägande skälen var, Kommunal sa ju att det här var en omplacering, det var en bestraffning för att han hade yttrat sig i media. Så var inte fallet, sa arbetsgivaren. Det var nödvändigt eftersom det uppkom samarbetssvårigheter på grund av att den här arbetstagaren hade
använt sin grundlagsfästa yttrandefrihet i praktiken. AD prövade detta och blev övertygad om att den verkliga anledningen var att arbetsgivaren hade vägande skäl för att omplacera honom. Det fanns alltså verksamhetsrelaterade skäl till detta, och yttrandefriheten fick då träda i bakgrunden. Det var ADs slut. Och man pekade i sina domskäl på att anställda i bolag omfattat visserligen av grundlagens meddelarfrihet och repressalieförbud. Alltså det här har utökats till kommunala och vissa statliga bolag, alltså yttrande- och meddelarskyddet genom särskild lagstiftning på senare tid. Så att han omfattades av samma skydd som gällde i offentlig verksamhet. Man konstaterar också att han genom deltagande i media utnyttjat sin grundlagsfästa yttrandefrihet. Och målet handlade om gränsdragningen mellan denna rätt och arbetsgivarens möjlighet att vidta åtgärder mot en arbetstagare som har använt sig här av. Och så hänvisar man till en räcka rättsfall på det här området. Och så säger man, summerar man genom att hänvisa till en tidigare dom där man säger att en myndighet kan i regel inte ingripa mot en anställd genom att använda sin grundlagsfästa fri- och rättighet. Det är själva grundprincipen då, vilken är ju en viktig princip förstås. Men annat kan gälla om det är frågan om en arbetstagare med en utpräglad förtroendeställning eller om det är frågan om en ytterlighetssituation. Det finns alltså ett utrymme, har AD redan tidigare sagt, att vidta åtgärder med anledning av allvarliga samarbetssvårigheter även om de har sin grund i att en arbetstagare har använt sin grundlagsenliga yttrande, fri- och rättighet. Ligger nu i Europadomstolen. Och där har också i en nyligen avkunnad dom, som ju också har en bäring, menar jag, på Carema-situationen, den här Birgitte Heinz, där underkände domstolen, eftersom det kränkte den här personens yttrandefrihet, ett avsked. Alltså hon hade blivit avskedad för att hon hade anmält sin arbetsgivare till åklagare för brott. Och det var en långvarig underbemanning, alltså det var problem i den här verksamheten, och det handlade om ett statligt vårdhem, men i bolagsform, för gamla. Och arbetstagaren hade tagit upp det här med arbetsgivaren utan att det hade hänt någonting. Här sa Europadomstolen att det fanns ett starkt allmänintresse för att yttrandefriheten i det här fallet ska ta över lojalitetsplikten. Det är en sån central, alla blir äldre. Vi som håller på att bli äldre är väldigt tacksamma för den här ingången. Så det här är ju oerhört intressant, och dessutom slår domstolen fast att de här principerna gäller inte bara mellan det allmänna och arbetstagare, utan också mellan enskilda rättssubjekt, det vill säga mellan en privat arbetsgivare och en privat arbetstagare. Det finns likheter mellan fallen. Det var offentligt ägda aktiebolag. Det handlar om missförhållande i vården, och klagomålen framfördes offentligt först, arbetsgivaren inte tog dem på allvar. Men det finns skillnader också. Så det är inte så lätt snutet var det här landar någonstans. Alltså den här arbetstagaren, han blev bara omplacerad inom ramen för sin anställning med oförändrade anställningsvillkor. Den här tyska arbetstagaren var faktiskt avskedad. Så det finns skillnader. Och det finns alltså då ett dilemma som man kan säga här när det gäller skydd för whistleblowers, som är kopplat just till arbetsrätten, eftersom det är på arbetsmarknaden. Och det är ju arbetsgivaren har en grundläggande rätt att leda och fördela arbetet. Det kan vara inskränkt i lag och avtal. Saklig grund i LAS är ett sådant exempel. Men ett effektivt skydd för whistleblowers krävs ju alltid på något sätt, nästan alltid, att man gör ett ingrepp i den här rätten. Och det är ju väldigt svårt i alla fall i arbetsdomstolen att få gehör för det utöver den där det finns väldigt klara, tydliga regler. En arbetsgivare kan göra livet surt för en anställd på många, väldigt många sätt. Och whistleblowing i sig, alltså när man slår larm och inte får gehör, där ligger ju själva samarbetsproblemen som gjutna, kan man säga. Visselblåsaren uppfattas som jobbig både av ledning och också bland av arbetskamrater, precis som det var i det här Södertälje-fallet. Men vi menar ju att det här inte får rättfärdiga olika typer av ingripande mot personer som har ett ärligt uppsåt att komma åt allvarliga missförhållanden. Det föreligger ett reformbehov, det tänkte jag återkomma till, men nu tänker jag släppa in Martin. Ja.
Stefan Lindholm heter jag, jobbar på kommunalarbetaren. När det gäller Lex Sara så gjordes det ju en ändring i lagen från 1 juli i år som innebär att också kommunalt anställda ska anmäla det här till sin chef. De ska inte anmäla det här till nämnden och kan inte anmäla det här till Socialstyrelsen. Så att tyvärr har det blivit en inskränkning och en försämring för de offentligt anställda som jobbar inom äldreomsorg och vård på den här punkten. Mm. Så att de har samma regler idag som privata anställda i det här fallet. Så att tyvärr så står det fel i boken här. Boken är ett processmaterial. Vi får utveckla det här hela tiden. Alltså. Men du har alldeles rätt i det. Martin? Okej, okay. Fortsätter jag. Martin Westfeldt från Unionen då. Jag tänkte fokusera då på den privata sidan och inte så att säga privat verksamhet i första rummet som är finansierad av offentliga medel, utan privat verksamhet som är privat utifrån ett privat ägande. Och det jag tycker som man kan säga först och främst, det vi ser och har sett, det är ju att det är jätteviktigt med en sån här bok, för det finns ganska dålig kunskap på det här området generellt. Och en stor risk som vi ser att medlemmar hos oss drabbas av, det är att man tror sig som privatanställd i ett privatägt bolag ha mycket större rättigheter att skriva saker på Facebook och så än man har. Och ofta så är ju de sakerna av mera skitsnackskaraktär än att det är missförhållande eller kritikrätt det handlar om. Och en hel del medlemmar drabbas av tråkiga konsekvenser till följd av detta. Att arbetsgivaren avskeder eller vidtar allvarliga så att säga, åtgärder med anledning av detta. Och därför tycker jag det är viktigt att så att säga, upplysa om, och därför är det ett viktigt bidrag att man ska ha klart för sig att det är ganska stora skillnader. Och det som har hänt är ju att saker som man kanske tidigare pratade om, kaffebordet hemma eller fikabordet på jobbet, det skriver man om i ett socialt medie och det får mycket större spridning. Och det är väldigt lätt för arbetsgivaren att så att säga slå fast vad som har sagt. Annars så skyddas ju ofta arbetstagarna i de här situationerna av att det är väldigt svårt för arbetsgivaren att bevisa vad som har sagts. Så att jag tycker inte man ska glömma den saken. Sen tycker ju självklart jag och Unionen att det är jätteviktigt att vi har högt i tak på våra arbetsplatser, och den liksom grundläggande uppfattningen är ju självklart som facklig företrädare, och viktigt att vi i alla sammanhang verkar för det. Och där tycker väl jag att vi har två väldigt så att säga fina principer på arbetsmarknaden som vi måste vara varsamma om och inte gapa efter för mycket nya regler, för då kanske risk att vi tappar det här som är oerhört viktigt. Och då har vi ju lojalitetsplikten som Ingemar har pekat på, och den är ju oerhört viktig i ett statusförhållande som en anställning är. Det ska pågå länge, och idén är ju att man ska visa varandra ömsesidig lojalitet. På den privata sidan har vi kvar skrivningar i kollektivavtalen också som säger att parterna ska visa varandra ömsesidig lojalitet och förtroende. Sen så finns det ju en känsla att det är mera krav på arbetstagarens lojalitet, och så att säga vi kanske är lite sämre på att använda de här reglerna när vi tycker att arbetsgivaren bryter mot lojaliteten. Men det finns ju exempel där den här ömsesidiga lojaliteten och att vi har den skrivningen i kollektivavtalen är väldigt viktigt. Till exempel mobbningssituationer och så får ju vi en ingång både att förhandla men också gå till domstol tack vare den, som vi annars skulle ha svårare att göra. För det man måste tänka på här också är ju att alltså, tycker man att lojalitetsplikten blir på något sätt ett ok och en begränsning och på något sätt vill argumentera för att den är för ingripande, då har vi ju inte kvar den så att säga arbetsgivarens lojalitet mot oss. Det tror inte jag är realistiskt, och därför måste man så att säga vara ganska försiktig. Det är det ena skälet. Det andra skälet är att jag tycker vi har en god tradition i Sverige också att vi inte ska ha detaljregleringar i arbetslivet. Vi ska inte ha, som vi ser när en del
utländska ägare köper bolag, då kommer det liksom femsidiga sekretessavtal och sånt som arbetstagarna ska skriva under, där varenda sak. Och skälet i Sverige att svenska arbetsgivare inte har tyckt att man behöver hålla på och reglera på det sättet som är vanligare i andra länder, är ju att AD har slagit fast att det finns en stark lojalitetsplikt i ett anställningsförhållande, även om det aldrig är sagt. Och det tror jag att arbetstagarna typiskt sett tjänar på, att det är bra utifrån den förhandlingstraditionen och lösningsinriktade sättet vi har, att en mera detaljreglering, en mera juridifiering, tror inte jag är till arbetstagarnas fördel, utan att vi ska värna den här principen. Den andra så att säga huvudprincipen är det precis som Ingemar har tagit upp, det är ju att vi har en generell sakligt grundskydd i anställningsskyddslagen. Är det någonting som har givit att det är högre i tak, så är det ju skyddet mot så att säga osakliga uppsägningar. För ibland hör man ju när man pratar om det här, att vi borde ha särskilda regler vad som gäller just i den här situationen. Men det är ju liksom en tankevurpa, för att det är ju det generella skyddet där AD kan uttolka och pröva utifrån en mängd omständigheter. Där är ju också lojalitetsplikten och det här långsiktigheten i anställningen vägs in. Hur har det fungerat tidigare? Vad finns det för prognos för framtiden? Det är ju det som ger ett reellt starkt anställningsskydd. Inte en massa detaljregler exakt hur man skulle få lämna information eller så, utan den här generella principen har ju givit och ger fortfarande ett starkt anställningsskydd, skulle jag säga. Och den ska vi värna väldigt starkt. Det är det absolut viktigaste. Och jag tycker nog att det är bra om det här Södertälje-fallet blir prövat, men man måste ju, precis som Ingemar pekar på, se att det är en skillnad om man blir omplacerad eller avskedad. Och jag tycker nog ändå att om man tittar i skriften här och när man följer praxis, så får man nog säga att AD i huvudsak gör en rimlig avvägning mellan de här intressena. Det är ju inte så att Arbetsdomstolens sätt att förhålla sig till det här är ett jätteproblem. För om man ska då titta lite framåt, alltså vad är på något sätt det viktiga för oss att bevaka? Och då skulle jag vilja säga att det är kanske två saker. Dels är det hur ser vi till på något sätt att anställningsavtalet är huvudfåran för det avtal som arbetsgivarna träffar när man har ett arbetskraftsbehov. För det vi vet är ju att det blir mer av uppdragsförhållanden, det blir mer av inhyrning. Det växer fram någon konstig hybrid som heter egen anställning. Och alla de här sakerna har vi ju oerhört mycket svårare. Alltså det är ju skyddet, om man ser på det här högt i tak, att slå larm. Det finns ju även vid dessa kontraktsformer. Men där har vi ju oerhört svårt att få ett reellt skydd. Det tror jag man måste inse. Sen måste vi kämpa kring det och på olika sätt begränsa, till exempel inte inhyrning vid permanenta arbetskraftsbehov och så, blir en växande trend. Va? Men det är ju också genom att anställningsavtalet och den här regleringen är enkel, tydlig och generell, tror jag, som anställningsavtalet liksom kan fortsätta att vara den attraktiva kontraktsformen för arbetsgivare. Så det bör man också beakta när man tänker, alltså, vad finns det, de som kanske är allra svagast ställningen i det här hänseendet, så att vi inte, så att säga, kortsiktigt strider för någonting som får effekt att arbetsgivare väljer andra vägar att skaffa sitt arbetskraftsbehov. Den andra frågan som man kan fundera på är ju det här med företagshemligheter och den här Lex Bratt. Där är ju vår bild från unionens sida att vi har en hel del ärenden
som handlar om brott mot företagshemlighetslagen. Men faktiskt inga som handlar om att det är en medlem som har använt sin kritikrätt och därför drabbats av så att säga, åtgärder från arbetsgivarens sida. De situationer vi har, det är ju när man går till en konkurrent och diskussion om man tar med sig företagshemligheter eller inte. Och hur man får använda det, alltså den begränsningen särskilt som gäller efter anställningens avslutande. Och i det avseendet är det precis som Ingemar säger, det viktigaste skyddet för våra medlemmar i den situationen, det är att vi har en förhandlingsordning, att arbetsgivaren inte kan stämma medlemmen omedelbart i tingsrätt. För det är ju en taktik som en hel del arbetsgivare har. Stämma på flera miljoner, kanske veta att man egentligen inte har grund för det där. Men man skrämmer ju skiten ur den som blir instämd och arbetskamraterna runt omkring blir ju livrädda också. Och därför i realiteten det att arbetsgivaren måste förhandla när det finns kollektivavtal både lokalt och centralt är oerhört viktigt. Och vi har då räddat ett antal medlemmar där arbetsgivaren har varit okunniga om detta och stämt direkt och fått de tvisterna ogillade eller avvisade. Så den sidan är väldigt viktig. Sen kan man ju fundera på det här. Och det är väl viktigt att analysera och se, är det så att skälet till att det inte blir tvister utifrån att folk har kritiserat eller använt sin kritikrätt, som ju är liksom ena delen i den här lagen, är på grund av att det är så otydligt i lagen så att de anställda inte tror att man kan göra det vid allvarliga missförhållanden. Och det kan ju vara ett viktigt skäl att, så att säga, se över reglerna och verka för ett förtydligande. För det kan ju vara ett stort mörkertal. Och inte minst utifrån att arbetsgivaren bevakar detta ganska hårt och agerar kraftfullt och så. Så det är väl där jag kan se ett behov på privat sida. Annars tycker jag att det mycket handlar om att vi faktiskt ska värna det vi har och tillsammans, så att säga, stå upp för att vid allvarliga missförhållanden så är det i huvudsak så att om man påtalar det, om man går till sin fackliga organisation så blir man inte av med sin anställning i första taget. Okej, tack. Tack så mycket. Mm. Du får också en liten presentcheck eller present, gåvobrev från Amnesty. Tack så mycket. Och då är det paus, eller hur? Ja, jag tror det. Vi tar fika paus så att vi finns bullar här ute. Varmt välkomna ut.